Suveräna O-ringen-segraren i D18 Elit Tove Alexandersson finns med i Stora Tunas lag i U10-mila. Jag har faktiskt bara väldigt bra minnen av ungdomens 10-mila. Jag tycker det är väldigt roligt med stafett och ja, det är en väldigt rolig tävling tycker jag. Man måste gå upp lite tidigt bara, men det är det helt klart värt. Vad är det då som gör den rolig tycker du? Det är alltid roligt med stafett och speciellt när det är så många bra med, så stark konkurrens och så. Och det är roligt med en 18-kavel som jag, när man har sprungit ända sedan jag var 13 då. Så det har varit väldigt roligt att möta de bästa juniorerna också, så, eller ja, bästa 17-18, så det har varit kul. Vilken betydelse kan en tävling som ungdomens 10-mila ha för klubbkänslan och ungdomsverksamheten tror du? Jag tror det är väldigt bra. Det är väldigt roligt med klubbresor och så, i bra sammanhållning, och det är alltid, jag tycker det är roligt med stafetter. Det är liksom både 10-mila ungdomskavel och ungdomens 10-mila är väldigt roligt när det blir klubblag. Det är lite större kavlar, inte liksom bara som hemma när det är bara tre streck, utan när det är lite fler i lagen, det är väldigt roligt. Nu finns du med på ungdomens 10-mila i år. Hur bedömer du era chanser i år? Jag tror vi kommer ha goda chanser. Det finns ju många starka lag, så, men om alla bara springer bra så tror jag att vi har chans att vara ganska högt upp i alla fall. Nu har du laddat med O-ringen här och en seger. Hur känns det? Ja, det känns väldigt bra. Hur skulle du beskriva din vecka här på O-ringen? Ja, det har varit väldigt fina tävlingar och rolig terräng och så. Sen har väl jag kanske inte gjort så bra lopp alla dagar, men det har varit väldigt roligt. Ja, man jämnade så att det räckte till en fin seger. Ja, det räckte till en seger till slut i alla fall. Jag får önska dig och dina klubbkompisar lycka till då i ungdomens 10-mila. Ja, tack så mycket.